Vad hinner man göra under 5 år? Har ni några tankar om det? Är det någon som har en liten 5-årig knatte där hemma? Grattis. Ja, man hinner resa ett par varv runt jorden. Man hinner ha fritidsintressen. Man hinner ganska mycket. Idag i Sverige så lever mannen... Idag i Sverige så lever mannen 4,7 år kortare än kvinnan. Och den siffran vill vi få ner till 2 år. För att i sinom tid utjämnas helt och hållet. 1365. Meningen våld mot kvinnor nämndes 1365 gånger under de senaste 5 åren i Sveriges riksdag. Meningen våld mot män nämndes 61 gånger. Våld mot kvinnor får alltså 22 gånger större uppmärksamhet än våld mot män. Och nu ber jag er att ta på er genusglasögonen. Och för mig så får ni gärna behålla dem på. Och så går ni in på Brottsförebyggande rådets webbplats under rubriken misshandel. För där hittar man nämligen bara 2 underrubriker. Misshandel mot kvinnor och misshandel mot barn. Misshandel mot män existerar tydligen inte. Om jag tar den här grenen och så slår jag den med full kraft emot dig så här, då kommer du att skadas på ett mycket allvarligare sätt än om jag slår dig med handflatan så här. Enligt SCB så använder 3 av 4 kvinnor som utövar våld någonting att slå med. För män är den siffran 1 av 3.